Thank you.
Thank you.
på Biola. Det är nog första gången tror jag. Men jag tänkte eftersom vi har hört den 5000 miljoner gånger på fjol så är det dags för Biola att göra sin debut. Och Oscar tog upp utmaningen och ville gärna spela med Biola. Då tycker jag han ska vara all credit värd. För den är, allting, den är svår på Biola, men den är dubbelt så svår på Biola. Så att, snyggt jobbat Oscar. Ja, och så kanske jag bara kan bara se som en liten, kanske någon av er undrade kanske varför solo-Biola Susanna kom fram här och spelade i mitten på ansatsen. Men det är för att Susanna har ju, i ansatsen på våren så har hon rollen av en hund. Och den här hundrollen är ganska viktig, ruff, ruff, och får den tydligt fram på scen. Så det var anledningen att hon smög fram på delarplatsen här. Så vet ni det. Nu har vi en aria kvar och en liten konsert till och... sen är det slut för idag, men vi ska stort tack för att ni kom in och hörde till Valkan på den här planen.